Hej, kan jag fråga om menyn? Självklart. Hur kan jag hjälpa dig idag? Jag ser 2 rätter som verkar lika. Vad är skillnaden? Vilka rätter menar du? Laxpasta och fiskgryta. Båda med lax. Är de olika? Ja, laxpasta det är pasta med gräddsås och laxbitar. Fiskgrytan är mer som en soppa med olika fiskar. Haha! Är det potatis i fiskgrytan? Ja, potatis, morötter och purjolök också. Har fiskgrytan räkor också? Nej, bara lax, torsk och grönsaker. Och vad innehåller laxpastan för sås? En krämig vit sås med dill och citron. Det låter gott. Serveras det bröd till rätterna? Till fiskgrytan får du nybakat bröd. Till laxpastan är det bara sallad vid sidan. Vilken rekommenderar du? Fiskgrytan är ju mer traditionell i Sverige. Men laxpastan är också populär bland gäster. Finns det något speciellt med laxen? Vi använder alltid färsk-lax från Vänern. Jag har hört att Vänern är Sveriges största sjö. Ja, det är sant. Och fisken därifrån är mycket god. Serveras något typiskt svenskt till rätterna? Ofta lägger vi lite färsk dill på toppen. Kan man få lingonsylt till maten? Nej, det är mer vanligt till köttbullar. Tack för hjälpen. Jag tror jag tar fiskgrytan. Ett bra val. Vill du ha lite extra bröd till? Ja, gärna. Kan jag också få vatten? Absolut. Jag kommer med vatten och bröd snart. Tack så mycket. Du är väldigt hjälpsam. Tack själv. Det är bara roligt att hjälpa till. Hej Anna. Har du någonsin åkt taxi utomlands? Ja, några gånger. Vad har du tagit taxi? Senast var jag i Berlin. Deras taxibilar är i bula. Intressant. Här i Sverige är taxibilar oftast vita. Ja, jag tycker svenska taxibilar känns rena och trygga. Håller med. Hur var det att åka taxi i Berlin då? Det var enkelt, men chauffören pratade bara tyska. Oj, var det svårt att förklara vart du skulle? Lite, men jag visade adressen på mobilen. Smart. I Spanien var mina taxiupplevelser annorlunda. Där kör många väldigt fort. Nästan som i en film. Jag förstår. Gillar du att åka taxi utomlands? Det är smidigt. Men ibland blir det dyrt. Ja, särskilt i London. Deras svarta taxibilar är ju kända. Jag har sett dem på film. Har du åkt en sån? Ja, och förarna där kan verkligen hela staden utantill. Det är imponerande. Här tar jag oftast bussen.
Jag också. Men ibland är taxi nödvändigt i nya städer. I Paris använde jag en app för att boka taxin. Det kändes tryggare än att vinka in en på gatan. Appar gör det mycket lättare, även i Stockholm. Har du varit med om något konstigt i en taxi? En gång i Prag körde chauffören fel 2 gånger. Oj då! Kände du dig orolig? Lite, men han var snäll och jag kom fram till slut. Det låter som ett äventyr. Jag vill testa taxi i Japan. Där är taxibilen ofta väldigt rena och tysta. Och dörrarna öppnas automatiskt, det tycker jag är kul. Ja, det är en cool detalj tycker jag också. Så många skillnader mellan taxiresor i världen. Ja, det är spännande att upptäcka nya saker så här. Nästa gång vi reser ska vi testa en lokal taxi tillsammans. Absolut. Det ser jag fram emot, Anna. Hej, jag har just checkat in. Vilka tjänster finns här? Hej och välkommen. Vi har frukostbuffé varje morgon. Trevligt. Ingår frukosten eller kostar det extra? Frukosten ingår i rumspriset för alla gäster. Bra att veta. Finns det också ett gym i hotellet? Ja, det finns ett gym på 3:e våningen. Öppet dygnet runt. Perfekt! Erbjuder ni några spabehandlingar? Vi har en liten spa-avdelning med bastu och massage. Jag älskar bastu. Är bastun populär i Sverige? Ja, svenskar tycker mycket om att gå i bastu. Speciellt vintertid. Intressant. Finns det wifi på rummet också? Jaha, gratis wifi finns på hela hotellet och i alla rum. Tack. Finns det någon bra restaurang i närheten? Hotellets restaurang serverar svensk husmanskost och pizzor. Vad rekommenderar du från menyn? Köttbullar med potatismås. Det är en klassisk rätt här. Mums! Kan jag boka bord till ikväll då? Självklart. Jag bokar gärna ett bord åt dig klockan 19. Tack. Har ni också room service? Ja, det går bra att beställa mat eller dryck till rummet. Finns det tvättservice om jag behöver tvätta kläder? Vi erbjuder tvättservice. Lämna bara kläderna i receptionen. Vad finns det för sevärdheter nära hotellet? Gamla stan ligger 10 minuters promenad härifrån. Det låter härligt. Har ni några kartor över staden? Ja. Här är en karta och en liten guide på svenska och engelska. Tack så mycket. Hur sent är receptionen öppen? Vi har öppet dygnet runt. Du kan alltid fråga oss om hjälp. Det är tryggt att veta. Kan jag väcka samtalet imorgon bitti? Absolut. Bara säg vilken tid du vill vakna. 7:00, tack. Finns det cyklar att hyra här? Ja, vi hyr ut cyklar. Det är ett bra sätt att upptäcka staden. Tack för informationen. Alltså, alla verkar så vänliga här.
Tack själv. Vi gör vårt bästa för att du ska trivas. Hej, kan du hjälpa mig med min mobiltelefon? Hej, självklart. Vad har hänt med din telefon? Jag tappade den på trottoaren. Skärmen är helt trasig. Jag förstår. Kan jag titta på telefonen? Ja, här är den. Skärmen fungerar knappt alls. Okej. Det ser ut som skärmen måste bytas ut. Vilken modell är det? En Samsung eller en iPhone? Det är en iPhone 12, köpt i Malmö förra året. Bra. Vi har vanligtvis skärmar till iPhone 12 i lager. Hur mycket kommer det att kosta att byta skärmen? Det kostar 1800 kronor för både delarna och jobbet. Hur lång tid tar det att laga den? Det brukar ta ungefär 2 timmar om allt går bra. Blir det någon garanti på den nya skärmen? Ja, vi ger 3 månaders garanti på alla våra reparationer. Jag har många bilder på telefonen. Försvinner de? Nej, vi rör inte innehållet. Alla bilder ska vara kvar. Det låter bra. Jag har viktiga kontakter också. Om du vill kan jag hjälpa dig att säkerhetskopiera dem. Hur är kvaliteten på era skärmar? Vi använder bara originaldelar eller A-klassskärmar. Kan jag vänta här medan ni lagar telefonen? Tyvärr har vi ingen vänthörna, men köpcentret är ju nära. Okej, jag kan gå och ta en kaffe under tiden. Tar ni kort eller bara kontanter som betalning? Vi accepterar både kort och Swish. Kontant går också. Får man ett kvitto efter reparationen? Självklart. Du får alltid kvitto med garantin. Hur ofta lagar ni iPhones här i Lund? Nästan varje dag. iPhones är väldigt populära här. Vad händer om det tar längre tid än 2 timmar? Då ringer vi dig så snart mobilen är färdig. Finns det risk att information försvinner ändå? Det händer mycket sällan. Men säkerhetskopiera är bäst. Okej, då lämnar jag in den nu. Tack för hjälpen. Tack själv. Välkommen tillbaka om 2 timmar. Hej, jag heter Erik. Hur kan jag hjälpa dig idag? Hej Erik. Jag vill öppna ett nytt bankkonto. Vad roligt! Ska det vara ett privatkonto eller företagskonto? Ett privatkonto? Vilka alternativ har ni? Vi har bas, plus och premiumkonton. Vill du höra mer? Ja, vad är skillnaden mellan bas och plus? Bas är gratis, men har en uttagsgräns på 10 000 kronor per månad. Plus kostar 49 kronor i månaden och har högre uttagsgräns. Finns det någon särskild gräns för kortbetalning? Nej, med pluskonto kan du betala upp till 50 000 kronor. Kan jag använda kortet utomlands? Ja, båda konton fungerar utomlands, men avgifterna skiljer sig.
Vad är avgiften för att ta ut pengar i utlandet? Bas tar ut 35 kronor per uttag. Plus bara 15 kronor. Hur ser det ut med valutaomvandling? Vi tar 1,5% valutaväxlingsavgift på alla kortköp. Har ni en mobilapp för att hantera kontot? Ja, vi har en app där du kan se saldo och göra överföringar. Kan jag sätta en egen limit för köp i appen? Ja, det går. Du kan ändra gränser för både uttag och köp. Om jag hamnar på minus, vad händer då? Med pluskonto har du en övertrasseringsgräns på 2000 kronor. Baskontot har inte den funktionen tyvärr. Måste jag ha bank-id för appen? Ja, bank-id behövs för säker inloggning och betalningar. Kan jag få hjälp att installera appen på min mobil? Självklart. Vi hjälper ofta kunder här på kontoret. Har ni kontaktlösa kort? Ja, alla nya kort är kontaktlösa. Väldigt smidigt. Vilka banker samarbetar ni med för Swish? Vi samarbetar med de flesta svenska banker för Swish. Hur lång tid tar det att öppna ett konto? Det går ofta på under 15 minuter och blir klar här. Får jag mitt kort med en gång? Vi skickar ut det inom 2 vardagar. Hem till dig. Bra att veta. Vad behövs för legitimation? Ett svenskt ID-kort, pass eller körkort räcker. Tack för all information, Erik. Mycket tydligt. Du är välkommen, Anna. Vi hjälper dig när du är redo. Hej! Ursäkta, kan jag fråga dig en sak? Hej! Självklart. Hur kan jag hjälpa dig? Jag är lite tidig. Kan jag lämna mina väskor här? Självklart. Våra gäster får alltid lämna bagage här. Vad bra. Jag vill gå på en promenad i stan. Vilken bra idé! Varifrån kommer du? Jag kommer från Göteborg. Det är första gången här. Välkommen till Stockholm då. Har du varit i Gamla stan? Nej, inte än. Kan du rekommendera något att se? Absolut. Det finns många mysiga kaféer och små butiker. Tack för tipset. När kan jag checka in senare? Du kan checka in efter klockan 15. Perfekt. Behöver du mitt namn för bagaget? Ja, gärna. Vad heter du? Jag heter Elin Andersson. Tack, Elin. Jag märker dina väskor nu. Hur många väskor kan jag lämna här? Du får lämna upp till 3 väskor gratis. Perfekt. Jag har bara 2. Här är de. Tack. Jag ställer dem i vårt bagagerum. Finns det något jag borde tänka på om bagaget? Ta med värdesaker med dig. Vi tar inget ansvar för dem. Det är bra att veta. Tack för påminnelsen. Varsågod. Vill du ha en karta över stan också? Ja, gärna. Det vore jättebra. Här är en karta. Och några tips om museer också.
Tack så mycket. Gäller frukosten imorgon? Ja, frukost serveras mellan 7 och 10 varje morgon. Bra att veta. Är det något traditionellt att prova? Smaka gärna vår gravlax eller kanelbullar. De är populära. Det låter gott. Jag ser fram emot det. Trevlig promenad, Elin. Kom tillbaka när du vill. Tack så mycket. Vi ses senare. Hej, Anna! Hur var din resa till det där speciella hotellet? Hej Erik. Det var fantastiskt. Hotellet var verkligen unikt. Berätta mer. Var låg hotellet någonstans? Det låg i en liten by nära Uppsala. Mitt i skogen. Oj, låter mysigt. Hur såg rummet ut? Rummet var som en liten stuga med runda fönster. Allt var byggt av trä och dekorerat med levande växter. Levande växter? Det låter grönt och lantligt. Ja, och det fanns en hängmatta inne i rummet. Wow! Har du sovit i hängmattan? Jag provade, men sängen var skönare faktiskt. Vad gjorde du på hotellet på kvällen? Jag satt vid brasan och drack varm choklad. De spelade lugn musik från svenska artister. Vilken trevlig detalj! Fanns det något annat speciellt? Ja, hotellet hade ett litet bibliotek fyllt av deckare. Jag läste en bok av Camilla Läckberg där. Jag gillar också hennes böcker. Vad åt du till middag? De bjöd på hemlagad soppa och nybakt bröd. Det känns som typisk svensk mat, eller hur? Ja, och till efterrätt fick vi blåbärspaj. Blåbär. Det är så vanligt i svenska skogar. Precis! Kocken plockade bären på morgonen. Hade hotellet något roligt tema? Ja, varje rum hade namn efter en svensk saga. Jag bodde i tomterummet, fullt av små röda tomtar. Vilken rolig idé! Fanns det något spa eller bastu? Det fanns en bastu utomhus med utsikt över sjön. Bastubad är ju väldigt svenskt. Provade du det? Ja, och sen hoppade jag i den kalla sjön efteråt. Du är modig. Skulle du vilja åka dit igen? Absolut! Nästa gång följer du med mig, Erik. Hej! Kan du köra mig till Gamla stan, tack? Hej! Självklart. Gamla stan är mycket populärt bland turister. Ja, jag har det. Vad brukar folk göra där? Många går på mysiga kaféer och tittar på gamla hus. Låter trevligt. Finns det några kända sevärdheter där? Ja, Stockholms slott ligger där. Det är ju mycket känt. Oj. Har du själv varit där inne? Ja, några gånger. Kungens vaktbyten är roliga att se.
Det måste jag prova. Vad mer brukar turister gilla? Vasamuseet är mycket populärt. Där finns ett gammalt skepp. Ja, Vasaskeppet. Jag har hört om det. Är det nära Gamla stan? Det är inte så långt, kanske 10 minuter med bil. Bra att veta. Finns det fina parker i Stockholm? Absolut. Djurgården är en stor och vacker park. Perfekt. Det låter mysigt. För en promenad. Många besöker också Skansen, ett friluftsmuseum på Djurgården. Vad kan man se på Skansen? Gamla svenska hus, djur och folkdräkter från olika tider. Tack för tipsen. Jag vill prova allt. Det finns också många båtturer runt staden. Hur länge varar en båttur? Vanligtvis en timme eller 2. Man ser mycket av Stockholm då. Det ska jag prova. Vad tycker du själv bäst om? Jag gillar att fika på små kaféer i stan. Fika. Det är ju typiskt svenskt. Vad brukar du ta till kaffet? Jag älskar kanelbullar. Det är en klassiker här. Jag vill smaka kanelbulle idag. Du kommer att älska det. Särskilt på ett mysigt café. Har du något favoritcafé att rekommendera? Café Kronan vid Stortorget. Det är populärt, både bland turister och lokalbor. Tack! Det är mitt första besök i Sverige. Jag är så nyfiken. Du gör rätt i att upptäcka staden. Stockholm har mycket att bjuda på. Hej, ursäkta mig. Kan du hjälpa mig? Hej! Självklart. Vad undrar du över? Jag ska resa till Göteborg. Vet du vilket spår mitt tåg går från? Självklart. Visar du mig din biljett? Här är den. Avgång klockan 11. Tåget till Göteborg går från spår 5 idag. Är det långt dit från här? Nej, spår 5 är precis här bakom hörnet. Vad bra! Vet du om det finns wifi på tåget? Ja, de flesta SJ-tåg har gratis wifi. Perfekt! Jag behöver jobba lite under resan. Du loggar in med koden som finns på ditt säte. Har tåget också eluttag? Min mobil behöver laddas. Ja, det finns uttag vid varje plats i andra klass. Det är jättebra! Jag reser ofta och det saknas ibland. Sverige satsar mycket på moderna tåg. Bra att veta. Vet du om det finns någon kiosk här? Ja, det finns en Pressbyrån precis bredvid spår 5. Pressbyrån. Vad säljer de där? Du hittar smörgåsar, dryck, frukt och kaffe där. Toppen! Är det öppet nu? Ja, de har öppet från tidig morgon till sen kväll. Bra. Jag är lite hungrig innan resan. Du kan också köpa mat och dryck på tåget. Har tåget en bistrovagn? Ja, tåget har en liten bistro mitt
i tåget. Det låter trevligt. Serverar de kaffe där? Absolut. Och kanelbullar också. Ett måste i Sverige. Jag älskar kanelbullar. Kanske provar jag en. Det tycker jag. Kanelbullens dag är den 4 oktober. Vad roligt, det visste jag inte. Nu vet du. Är det något mer jag kan hjälpa dig med? Nej, tack så mycket för hjälpen. Ha en bra dag. Trevlig resa till Göteborg. Och hoppas du får en fin dag. Hej! Ursäkta mig. Får jag fråga om maten? Självklart. Vad vill du veta? Jag har några allergier. Finns det nötter i rätterna? Nej, vi använder inte nötter i dagens meny. Okej. Och laktos? Jag tål inte mjölkprodukter så bra. Vi har laktosfria alternativ om du vill. Det låter bra. Vilka rätter är laktosfria? Salladen och kycklingen, de är laktosfria idag. Perfekt. Hur lång är väntetiden på maten? Just nu tar det cirka 20 minuter att få maten. Det passar bra för mig. Jag är inte så hungrig än. Vill du beställa nu eller vänta lite till? Jag kan beställa nu. Jag tar salladen, tack. Toppen. Vill du ha bröd till? Det är också laktosfritt. Ja, gärna en skiva bröd också. Jag skriver upp det. Vill du dricka något? Ett glas vatten, tack. Kommer om en liten stund. Om jag inte orkar äta upp allt, kan jag ta hem maten? Absolut. Vi har lådor för att ta med rester. Tack. Det är bra. Jag gillar inte att slänga mat. Det är klokt. I Sverige försöker vi minska matsvinn. Det visste jag inte. Det är en fin idé. Ja, många restauranger erbjuder take-away-lådor. Praktiskt. Kan jag betala med kort sen? Ja, vi tar både kort och Swish. Bra. Jag har Swish. Hur mycket kostar salladen? Salladen kostar 110 kronor. Perfekt. Tack så mycket för all hjälp. Ingen orsak. Jag kommer strax med maten. Jag ser fram emot att smaka. Tack igen. Varsågod och ha en trevlig måltid.